Du, Saga, Saga, du får gå fram till gammel mormor här och berätta. Nej, men du, så här, här, här. Syskon. Varför klar? Vad säger en gång till? Jag ska få ett syskon. Ska du få ett syskon? Är du glad för det? Får en lekkamrat? Är det sant? Oj då. Grattis, grattis. Jag är här. Du...